kör vi, nu luktar vi er med. Jag och sa vi mig var att jag vaskade blöja av mig. Eller inte sa vi dem, men jag. Och så kom jag ut för att hämta blöja nu. Och så har jag blåst. Och jag höll på att pissa på mig här och drejte på mig. Och jag finner inte. Ser du det? Hur i helvete väl är den blöja? Herregud, häng god! Nu pissar jag på mig. Miss jag. Med luft. Ja, nu tar du inte film med detta. Nej men herregud. Nej, nu drejt jag. Herregud, nu drejt jag på mig. Nej men herregud, så har vi. Kom då! Herregud, nej, nu är det så idigt! Uff! Herregud, nu satt det gott! Herregud, det var gott! Uff, det var nog lint! Och det kan det vara lint! Du bara har inte vaskat en maj gång, känner jag! Åh nej, herregud, det var så idigt! Uff! Ja! Så, då är det hem till vaske blöja, kom sa vi, luk. Jag är med kosocker med blöjvaskjärn. Ja.